Uppgift nummer 4, med längden hos en viss bakterie är, som ni ser här, litet längd, litet tal, meter då. Vilket tal ska stå istället för x då man skriver den längd i grundpotensform? Så den här, de har flyttat kommatecken där. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det ska vara negativ 7 där. Som ni kommer ihåg, litet tal måste ha negativa exponenter. Så stort tal har positiva exponenter. Eller om ni har lärt er att om man ska flytta kommatecken till höger, då har vi negativt tal. Flyttar man till höger, vänster, då har vi positiva exponenter.